Hail. It's about time. Stallman? Jag är precis utanför. Nej, de är kvar och kampar på samma ställe där de var. Okej. Okay. Vi lär till. Är det bra? Och ressar. Fan, ska jag behöva ett scope alltså. Jag har också bara ett vapen. Åh, kom in! Kloss! En är nere, en är nere! Två är nere! Nice! Kommer en kille på zipline? Fuck. Alltså, dude, we're on the road. Let's go. Han. Jag kommer ner till dig. Det är smokes här framme. De är i smoken. Nej, ringen. Fuck. Nej, ring jäveln alltså. Ja, vi klinner vi in i lund. Vill han? Jag tar den. Jag med. Hoppa av här. Här. I huset, precis vid oss. Ja, det är medkit där, fuck. Yeah, strikes. De är i huset! Jag vet. Jag fick båda! Nice, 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 nice. Ett skott kvar. Jag måste chilla upp. Det är ett skott kvar. Jag chillar upp. Vi är i zonen här i det här huset för fan. Han är helt utan armor. Mm, I know. Jag har med typ. Jag har inga skott kvar typ. Fuck. Vilken? Nej, fan, han är uppe. Jag försökte komma fram och shotgun när jag hade inga andra skott. Vart? Jag springer, han är fortfarande uppe i berget. Jag kommer tillbaka, jag springer mot dig. Jag inte heller, det var ammo, fuck. Cover, cover, he's resting, he's resting. Nej, fuck alltså. Nej, en till precis utanför huset. En är downad, en är downad. Han kommer in, han kommer in. Yes, tjena. Åh, vi fick honom. Åh, det där var fan. Åh, det där var så jävla nice alltså. Easy, en kill. Fyra kills på dig, då är fan du. Du måste ju bli the champ nästa gång.